Det är regn i luften, det blåser och vi står här med en spännande slottsliknande byggnad bakom oss. Vart någonstans är vi? Du har kommit till Arkivcentrum i Värmland, Karlstad närmare bestämt. Så här är jag, som du sagt, sett redan så är det en slottsliknande byggnad här bakom oss. Den är byggd för efterlikna gamla Vasaborgar faktiskt, så att det är rätt tänkt. Huset i sig är spännande, men nu är det insidan som vi ska prata om. Ja, precis. Det är här inne arkiven finns. Det är här inne berättelsen om Värmland och Karlstad och människor och händelser från forna tider fram till idag finns. Så här finns det väldigt mycket spännande som vi ska titta på. Då går vi inåt. Ja, tycker jag. Välkomna in i magasinet. Jag har idag plockat fram en väldigt intressant historia ur arkiven som inte är så trevlig som alla historier är. Den här historien tar sin början i december 1864. Historien handlar om kyrkoherde Anders Lindbäck som är verksam i Silbodals församling. Man uppmärksammar alltså i december, den 15 december, hur handlare Lysén som bor på prästgården, inneboende hos Anders Lindbäck, plötsligt blir sjuk. Han har varit sjuklig under en tid men blir nu alltså dödligt sjuk. Han får anfall, han kräks över sängen och faller ihop i stort sett död. Man konstaterar bara någon timme senare att han har avlidit. Han skrivs in i dödboken i Silbodals församling, det är den jag har framför mig här. Han skrivs in med dödsorsak slag. För man misstänker helt enkelt att han har avlidit av slag. Det som är spännande med den här dödboken är ju att om man tittar på dödsorsak så kan man då se slag, vilket är i sin ordning, men slag är överstruket. Och istället har man alltså skrivit in förgiftad av kyrkoherde Lindbäck, 2! Den här historien kan man säga att den får egentligen, det blir en väldigt komplicerad historia kring den här kyrkoherden, men allting börjar med att man uppmärksammar just att att det egentligen är släktingar till den här Lysén, handlare Lysén som har avlidit, som börjar fatta misstanke om att det här kan inte riktigt stå rätt till. Till slut får man till på våren 1865 en liköppning, alltså en obduktion av Lyséns kropp. Och det är väl den här obduktionen man uppmärksammar att Lysén har förgiftats av arsenik. Och då faller misstankarna ganska snart mot kyrkoherden. För det visar sig att det här är inte det första märkliga fallet i Silbodals församling. Och man kan då konstatera vid liköppning av även de andra kropparna att de har blivit arsenikförgiftade. Så det här leder alltså till att kyrkoherde Anders Lindbäck ställs inför rätten. Efter ett tag så hamnar Lindbäck alltså på länsfängelset här i Karlstad. Och där sitter han faktiskt under stadsbranden. Så att här sitter kyrkoherden anklagad för mord på församlingsbor. Man hittar flera mordförsök. Och han sitter på länsfängelset och han sitter där i början på juni. Och över juli månad när den stora stadsbranden rasar i Karlstad. Så där tycker jag och flera tidigare forskare på det här att det är ju väldigt spännande att fundera på vad tänkte kyrkoherde Lindbäck om att se stadsbranden och lågorna rasa utanför cellfängelset. Kan det ha hamnat i skärcellen till och med? Kan man fundera på om det var några tankar som for genom hans huvud när det här hände då? Rättegången fortsätter och Lindbäck erkänner inför rätten och finns ett antal personer högt uppsatta som han erkänner inför sina dåd. Och det börjar nystas upp och då börjar alla undra varför. Varför gör en kyrkoherde så här mot sina egna församlingsbor? Lindbäck själv hävdade att det här var på grund av, som han själv sa, barmhärtighet. Alltså det var fattiga, eländiga människor som hade en livssituation som han själv sa att det är ju egentligen bara av ren
de personerna själva måste ju ha känt att det är ren barmhärtighet, att han kom som en barmhärtighetens välgörare till dem och räddade dem ur sitt världsliga tillstånd. Samtidigt så fanns det en annan sida av Lindbäck som var den maktfullkomliga. Han samlade ganska tidigt, koncentrerade makten som han hade i församlingen och koncentrerade, ska man säga, han satt med både då i de viktiga kyrkliga församlingarna. 1865 så är det ju också tidigt 60-tal, det är alltså tidig start för kommunerna. Så att han sitter ju även och har sina makttrådar in i kommunens skenen, kan man säga. Och han har ju ansvar för räkenskaperna och han ser ju tydligt hur, vilka utgifter det handlar om för fattigvård. Han pratar om att det belastar kyrkokassan på ett sätt som han tycker att det är helt fruktansvärt. Så kallsinnig, kallblodig ekonomisk åtgärd för att rätta till balansen i kyrkans räkenskaper. Under sommaren så kommer fler och fler delar fram och man dömer också till slut Lindbäck då i Nordmarks häradsrätt till halshuggning för sitt brott. Men i och med att det är dödsstraff inblandat så är det underställt hovrätten. Så hovrätten granskar beslutet och man finner då att man har fokuserat alldeles för lite på teknisk bevisning. Man har missat ett antal viktiga detaljer, man har inte förhört vissa personer som borde vara nyckelpersoner. Så man skickar tillbaka hela beslutet hit till Värmland, till Nordmarks häradsrätt för ny prövning. Man samlar in nytt material, nya förhör genomförs. Men Lindbäck förekommer hela rättvisan och han hänger sig i cellfängelset Karlstad länsfängelse under hösten innan den här andra slutgiltiga rättegången hinner ta plats då, äga rum. Värt att säga mer om själva historien är att under rättegången så var det till slut ett enormt pressuppbåd här i Värmland. Alla de stora tidningarna var här. Och det cirkulerade så kallade idolbilder på Lindbäck i de stora städerna. Det var ganska vanligt med kända brottslingar vid den här tiden att man kunde gå och köpa ett idolporträtt så att säga, på de här kända skurkarna. Och Lindbäck blev en av dem. I juli 1941 så kommer ett par från Norge. De är på flykt. Det är en tysk fältväbel som heter Willy Jotzi och en norsk tjej som heter Ragna Fevik. De här har träffats på Luftwaffes verksamhet i Gardermoen. Och det är naturligtvis kanske lite kontroversiellt att men inte ovanligt att en kärlekshistoria för människor åt olika håll. Men beslutet när man träffar svenska myndigheter, det blir då omedelbar avvisning utav Willy Jotzi. Och Ragna erbjuds att stanna kvar i Sverige, men hon följer Jotzi tillbaka. Det här paret kommer att uppehålla sig i gränsområdet mellan Sverige och Norge i Eda-trakten. Och det här är då allmänt känt bland lokalbefolkningen och de får också hjälp till sin överlevnad, förses med mat och så vidare. Och det här kommer myndigheterna till vetskap och i mitten av oktober 1941 så tar man tag i frågan att så här tycker man inte att man kan ha det. Och paret grips och nu ska det alltså verkställas en ny avvisning. Men i samband med den här avvisningen så flyr Willy Jotzi och det här är vid Eda tullstation. Det skjuts varningsskott efter Willy Jotzi. Det är alltså svensk militär och svensk polis som gör det här. Sen tror man då liksom att saken är på något vis utredd. Den är klar. Man vet inte riktigt vad som händer kring Willy Jotzi. Men i juli 1942 så påträffas ett manslik i Vrångsälven i Eda. Och det visar sig då att det är liket efter Willy Jotzi.
Man genomför obduktion, man kan inte säkert fastställa dödsorsaken. Men det blir en grund för väldigt mycket spekulationer om vad som hände egentligen kring Viliozzi. Och i slutet av 1950-talet så eskalerar det här till att bli en ganska het fråga. När en journalist som heter David Andersson i tidskriften Tänk granskar fallet Viliozzi och ifrågasätter hur svenska myndigheter har hanterat den här avvisningen. Det antyds att det har funnits nazistiska sympatier från framförallt svensk polis. Och det leder till att hela Viliozzi-ärendet tas upp till ny granskning. Det hanteras utav justitiekanslern, det blir domstolssak utav ärendet. Och allt det här materialet som belyser Viliozzi-frågan ifrån det allra första flykten in till Sverige och fram tills hanteringen utav svenska myndigheter i domstolar och så vidare. Allt det finns på Värmlands arkiv i landsfogdens hemliga arkiv. I år är det 100 år sedan August Strindberg avled. Han avled den 15 maj 1912. Och hans dödsannons går att läsa i den lokala tidningen samma dag. Onsdagen den 12 juni 1912 finns en artikel som nämner Värmlands regementes 100-årsjubileum. I samband med detta jubileum så besökte konungen Gustav V Karlstad och Värmland. Konungen hämtades upp på Edsvalla station och kördes till Karlstad och Trossnäs med en kortege med 3 stycken eleganta bilar som hade lånats ut av bruksägaren Storjohan, riksbanksregistrator Wadman och kapten V. Axelsson på Mässvik. Under 1912 registrerades 11 stycken bilar i Värmland. Och i bilregistret för denna period så kan man läsa registreringsnumren för bilarna, vilka som ägde dem och var de hörde hemma. Att köra kortege genom stan på den här tiden innebar yrkesmässig trafik. Och i och med detta så var man tvungen att söka tillstånd hos länsstyrelsen och landshövdingen. Det har registrerats i länsstyrelsens arkiv under resolution nummer 628. I denna resolution så kan man läsa att tisdagen den 11 innevarande juni har man fått tillstånd att med automobiler befara vägen från Edsvalla järnvägsstation över Höglundabron och till Trossnäs fält. Under iakttagande likväl då bron vid Höglunda passeras att automobilerna icke framföras med större hastighet än 10 km i timmen. Att automobilerna icke framföras på mindre avstånd från varandra än 30 meter. Samt att möte emellan automobil och annat fordon icke må äga rum. För att komma befolkningen närmare och de som levde då under den här tiden så kan man med hjälp av olika typer av källor som jag har gjort här se hur de levde, vad som hände och så vidare. Här har jag kombinerat en lokal dagstidning med myndigheters arkiv och då har fått fram olika typer av bilmodeller, en resolution från länsstyrelsen. Samtidigt så har vi fått reda på att kungen var på besök och att August Strindbergs dödsannons fanns med i lokaltidningen.